I denna mästerklass kommer jag att utforska romernas historia i Sverige, den ihållande antiziganismen och vikten att arbeta med romer, inte enbart för romer. Mitt namn är Samantha Selimovic och detta är min mästerklass. Det är en stor ära för mig att stå inför er idag. Jag är född i Serbien och för 25 år sedan flydde min familj och jag kriget och kom till Sverige i hopp om trygghet och en framtid. Jag växte upp här i detta land med samma drömmar och förhoppningar som vilket annat barn som helst. Men också med erfarenhet av att betraktas som annorlunda. Att bära en identitet som andra dömde innan de ens kände mig. Jag är också en muslimsk kvinna och det är en annan del av min berättelse. Min tro har gett mig styrka och värdighet, men har också inneburit att möta stereotyper och fördomar. Som rom, flykting, muslim och kvinna har jag ofta levt i skärningspunkten mellan flera olika kamper. Det som har hållit mig uppe är en enkel men kraftfull längtan. Längtan efter att bli behandlad som jämlik, att inte bli nedvärderad på grund av min ursprung, min kultur eller min tro. Denna forskning genomfördes i samarbete med professor Jan Selin och fokuserar på romernas situation i Sverige ur både ett kritiskt historiskt och ett samtida perspektiv. Vårt arbete förenar akademisk analys med romska vittnesmål och levda erfarenheter, vilket gör det unikt genom att sammanföra vetenskaplig forskning och erfarenhetsbaserad kunskap. Arbetet visar att svenska statens insatser ofta har gjorts för romer, inte med romer, vilket har begränsat deras verkliga effekt. Antiziganism är systematisk och djuprotad, inbäddad i institutioner, lagar och vardagliga sociala normer. Verklig förändring kräver strukturell reform och jämlikt deltagande, där romer inte är föremål för politik utan medförfattare till sin framtid. Syftet med detta arbete är att fördjupa förståelsen, inspirera till förändring och ge röst åt de vars erfarenheter alltför ofta har uteslutits eller tystats. Låt mig börja med något som borde vara självklart men alltför ofta inte är det. Vi föds alla på samma sätt. Vi tar våra första andetag, vi gråter, vi träder in i denna värld som människor med lika värde. Och ändå behandlas vi inte på samma sätt. Vi existerar på samma grund. Vi är alla människor. I praktiken behandlas vi inte som jämlikar. Ingen förtjänar mer eller mindre värdighet än någon annan. Det som borde spela roll är våra handlingar och hur vi behandlar varandra. Inte religion, ursprung, kultur eller sexuell läggning. Ändå har romers värde i Sverige alltid ifrågasatts. Än idag döljer romska barn sin identitet i skolor. Föräldrar kämpar för att hitta bostad. Och familjer utsätts för trakasserier och hatbrott. Här börjar vår berättelse. För att förstå romernas liv i Sverige måste vi först förstå antiziganism. Det är inte en enskild fördom, det är en struktur. Ett system av utestängning som har format det svenska samhället i århundraden. Det är både ideologiskt och institutionellt, invävt i politik, vardagliga praktiker och det kollektiva minnet. Antiziganism verkar både öppet och tyst, genom hatpropaganda och våld, men också genom byråkratisk försummelse, misslyckande politiska beslut och usynliggörandet av romska röster i offentliga beslutsprocesser. Även om Sverige internationellt ofta beskrivs som en modell för demokrati och mänskliga rättigheter, avslöjar den romska erfarenheten gränserna för den berättelsen. Den placerar romer som de andra, som människor utanför den föreställda svenska gemenskapen, oavsett hur länge de har bott här. Ordet antiziganism kan vara relativt nytt, men fenomenet är det inte. Dess rötter sträcker sig mer än 5 århundraden tillbaka, sammanflätade med Sveriges egna statsbildningar, modernitet och nationella identitet. Historien om romer i Sverige är därför både en berättelse om systematisk marginalisering och ständigt motstånd,
om att ha skrivits ut ur historien och om att skriva in sig själv på nytt. Tidigt närvaro och förföljelse från 1512-talet till 1800-talet. Den första dokumenterade tillfällen då romerna anlände till Sverige daterades till år 1512 när en grupp kom till Stockholm och sade sig vara pilgrimer från lilla Egypten. De togs emot med nyfikenhet och beviljades fri pass. Men nyfikenheten förvandlades snart till fientlighet. År 1637 utfärdade Sverige ett av Europas mest våldsamma dekret, Blidka, som beordrade att romska män skulle avrättas och kvinnor och barn fördrivas. Detta statliga våld institutionerades och den rasistiska förföljelsen och etablerade ett arv av utestängning som skulle bestå i århundraden. Under 1600- och 1700-talen jagades, fängslades och fördrevs romer. Ändå paradoxalt nog fanns lokala samexistenser ofta kvar. Romska familjer arbetade som smeder, musiker eller hästhandlare. De bidrog till den lokala ekonomin även om de nekades medborgarskap, skolgång och äganderätt. De levde bland svenskar men betraktades inte som en del av dem. Tolererade som arbetade och visade som jämlikar. 1800-talet från fördrivning till kontroll. 1800-talet förde med sig industrialisering och den moderna välfärdsstatens födelse. Men i takt med att Sverige moderniserades blev kontrollen över romernas liv mer systematisk. Religionernas och moralens språk ersatts med vetenskapen och byråkrati. Begreppet nomadism blev ett politiskt etikett, ett sätt att definiera romer som människor som skulle styras och övervakas. Staten gick från att fördriva romer till att studera och disciplinera dem, ofta genom kyrkan och de framväxande sociala myndigheterna. Mot slutet av 1800-talet började rasbiologins ideologi få fäste. Romer beskrevs som genetiskt underlägsna och moraliskt avvikande, biologiskt oförmögna att bli svenska. Denna pseudovetenskap lade grunden för de rashygieniska politikområden som skulle prägla nästa århundrade. 1900-talet, rashygien och assimilation. Sveriges 1900-talshistoria berättas ofta som en framgångssaga om välfärd och jämlikhet. Men för romer var det också en ära av förödmjukelse och kontroll förklädd till medkänsla. Mellan 1920 och 1950-talen ledde statliga rasbiologiska program till tvångssterilisering, nekad medborgarskap och hinder för utbildning och sjukvård. Romska kvinnor steriliserades utan samtycke. Fram till 1954 var romsk invandring formellt förbjuden, vilket uteslöt även de som hade flytt från nazistiska folkmordet. Den så kallade zigenarutredningen 1954, en omfattande statlig undersökning, syftade till att lösa zigenarproblemet. Dess rekommendationer var djupt paternalistiska. Romer skulle visserligen få bostäder och utbildning, men endast om de övergav sitt språk och sina seder. Romer skulle accepteras endast genom att sluta vara romer. Segregerade klasser, isolerade bostäder och kulturell utplåning rättfärdades som humanitära åtgärder. Under reformernas språk låg samma gamla logik att jämlikhet krävde assimilation. Romsk aktivism och kulturell uppvaknande. Även inom detta förtryck växte motståndet. På 1960-talet började en ny generation av romska aktivister tala i eget namn. Stolt, offentligt och politiskt. I centrum för detta uppvaknande stod Katarina Taikon, 1932 född, hon dog 1995. Ofta kallad Sveriges Martin Luther King. Hon var författare, aktivist och moralisk ledare som gav röst åt Sveriges romer när få andra lyssnade.
Efter att ha vuxit upp utan skolgång förvandlade Katarina sitt liv genom utbildning och opinionsbildning. Hennes böcker Zigenarska och Zigenare är vi utmanade direkt stereotyper om romer och tog också upp partikala normer inom den egna gemenskapen. Hon var med och grundade Zigenarsamfundet och startade tidskriften Amen Bechas, Vi bor, som knöt samman romsk aktivism i Sverige och med den internationella medborgarrättsrörelsen. Hennes mest bestående bidrag var barnbokserien Katitzi, baserat på hennes egna erfarenheter. Genom den unga Katitsis ögon möter läsarna fattigdom, fördomar och längtan efter tillhörighet. Böckerna nådde tiotusentals barn och blev en del av den svenska kulturkanonen. Den förändrade hur generationer såg på romer, inte som ansiktslösa främlingar utan som människor med hopp, humör och värdighet. Vid Katarinas sida stod hennes syster Rosa Taikon, en berömd silversmed och aktivist. Hennes konstnärskap förvandlade romsk kultur till nationell kulturarv. År 1969 blev hon den första romska kvinna som hade en separat utställning på Nationalmuseum. En bandbrytande ögonblick i svensk konsthistoria. Hennes kollektioner förenade traditionell romsk silversmide med modern design. Ett ställningstagande som visade att romsk kultur hör hemma i landets mest respekterade institutioner. Rosa fortsatte att publicera och debattera och använde sin plattform för att avslöja diskriminering och kämpa för mänskliga rättigheter. Tillsammans förvandlade systrarna Taikon den romska identiteten från ett objekt för medlidande till en symbol för stolthet. De öppnade dörren för framtida generationer och visade att kreativitet i sig kan vara en form av motstånd. Institutionell erkännande och kvarstående rasism. Med tiden gick Sverige från öppen assimilering till formell erkännande. År 2000 erkändes romer officiellt som en av landets 5 nationella minoriteter tillsammans med samer, tornedalingar, judar och sverigefinnar. Men erkännandet utplånade inte diskrimineringen. Den strukturella antiziganism blev inbäddad i rättsväsendet. Bostadsmarknaden och utbildningssystemet, denna verklighet blev smärtsamt tydligt år 2013. Då det avslöjades att polisen i Skåne hade fört ett olagligt register över mer än 4 000 romer, inklusive barn och till och med avlidna personer. Den upprördhet som följde ledde till inrättande av Kommissionen mot antiziganism under ledning av Thomas Hammarberg. Kommissionen utfärdade en formell ursäkt och ersättning till de drabbade. Ändå var dess slutsatsen nedslående. Många romer döljer fortfarande sin identitet för att undvika diskriminering. En handling av självskydd som i sig är ett brott mot mänskliga rättigheter. Trots dessa avslöjanden förlorades drivkraften. En statlig vitbok om historiska övergrepp publicerades år 2014, men den ledde inte till några verkliga strukturella reformer. Kraven på en sanning- och försoningskommission liknande de som inrätts för samer och tornedalingar ignorerades. Som professor Selin har skrivit, Sverige gjorde tillräckligt för att avsluta ärendet politiskt, men inte tillräckligt för att förändra det moraliskt. Nutid, hatbrott, marginalisering och minoritetsstress. Konsekvenserna av denna passivitet är fortfarande synliga. Hatbrott mot romer är vanliga, men leder sedan till åtal. Diskriminering i bostads- och arbetslivet består. Många romska familjer får fortfarande höra att lägenheten är redan uthyrda när hyresvärden får höra deras namn. År 2018 chockades landet av mordet på George Gica, Bartolomei Lupuska, en hemlös rumänsk man i Huskvarna. Han slogs ihjäl av 2 tonåringar som hånade honom på nätet och kallade honom en parasit.
Jikka var inte rom, men hans död avslöjade hur antiziganistiska stereotyper sträcker sig bortom etnicitet. De riktar sig mot fattigdom, sårbarhet och olikhet i sig. Efter fallet skapade Brottsförebyggande rådet BRA en ny kategori, antiziganistiska hatbrott. Det var ett steg mot att namnge problemet, men som historien visar är namngivning bara början på förändring. Samtidigt fortsätter romer att uppleva minoritetsstress, den psykologiska belastning av ständig fördom och misstänksamhet. Den yttrar sig som ångest, övervakningskänsla eller självradering. Att byta efternamn, undvika romska nätverk eller lära sina barn att inte avslöja sitt ursprung. Sveriges strategi för romsk inkludering 2012 lovade jämlikhet till år 2032. Men år 2021 beslutade regeringen att strategin inte behövde revideras, trots att EU hade antagit nya standarder för romsk inkludering. Än en gång skedde inkluderingen för romer, inte med romer. Lärdomen är tydlig, inkludering utan deltagande är bara en annan form av utestängning. Trots dessa systematiska hinder har romska gemenskaper alltid skapat sina egna utrymmen för uttryck och överlevnad. Vårt motstånd har inte bara varit politiskt, det har varit kulturellt, musikaliskt, journalistiskt och djupt mänskligt. En bestående röst är Hans Kallerash, född 1948, sångare, författare och aktivist. Som ung artist blev han den första i Sverige att ge ut album på romani chib. Han komponerade musiken till tv-serien Katitzi och har i årtionden föreläst och upprätt för mänskliga rättigheter. Hans självbiografi I betraktarens ögon berättar om ett liv format av fördomar men präglat av värdighet. Kalderars karriär har byggt broar mellan konst och aktivism. Hans livsgärning har belönats med Katarina Taikon-priset 2016, Kungliga Musikaliska Akademins pris 2024 och Gustav Adolfs akademins pris 2024 också. För hans insatser för att främja romsk musik och historia. Inom politiken står Soraya Post, född 1956, som en symbol för framsteg. År 2014 blev hon den första romska kvinnan att väljas in i Europaparlamentet, där hon representerade Feministiskt initiativ. Som rapportör för EU-resolution om antiziganism säkrade hon det officiella erkännandet av antiziganism som en strukturell form av rasism. Post tog också initiativ till Euromavik och inträdde i Europeiska dagen för minne av romska förintelseoffer, vilket förankrade den romska historien i Europas kollektiva medvetande. Tillsammans visar personer som Kallerash och Post att romer inte längre bara är objekt för forskning eller politik. De är författare till Sveriges moraliska och kulturella berättelse. Romska medier och kunskapsproduktion. En av de mest betydelsefulla förändringar under de senaste årtiondena är framväxten av romska medier och akademier ledda av romer själva. Dessa är inte bara kommunikationskanaler, de är handlingar av återta berättarmakten. Från slutet av 1990-talet byggde romska journalister och redaktörer upp egna plattformar. Romani Glinda från 1998 till 2019 blev en ledande tidskrift med fokus på romsk kultur och aktivism, grundad av Kakofred Taikon. Senare kom Romani E-journal, skapad av de romska akademikerna Georger Kvik och Robert Beristenstam, som erbjöd vetenskapliga reflektioner kring romsk identitet. Sedan 2016 har Franz Wagner Society publicerat Drabberikan med fokus på romsk historia och konst.
Sedan 2019 har den nätbaserade tidningen Magasin Dikko utvecklats till den främsta romska civilsamhälleplattformen i Sverige. Hjärtat i den romska offentligheten med rapportering om politik, kultur och rättvisa ur ett romskt perspektiv. Även public service-institutioner som har gjort framsteg. De romska Även public service-institutioner har gjort framsteg. De romska redaktionerna vid Sveriges Radio, Radio Romano och Sveriges Television sänder nu dagligen på Romani Chib, utbildar nya romska journalister och producerar både granskande och kulturella program. Den erfarna journalisten Agnes Lakatos, som har arbetat vid Radio Romano i över 20 år, har blivit en av de mest inflyttningsrika rösterna inom svensk romsk media. Dessa plattformar gör mer än att rapportera. De odlar romska epistemologier, alltså sätt att förstå och förklara världen som grundas i romsk erfarenhet. De utmanar både akademin och staten att erkänna romer som kunskapsproducenter, inte bara forskningsobjekt. Genom dessa arenor har romska journalister, författare och forskare byggt broar mellan gemenskapen, förvandlat tystnad till dialog och dialog till förändring. Aktivism, kultur som motstånd. För romer har konst aldrig varit en lyx, den har varit en livlina. Från muntliga berättande till samtida teater har kulturell uttryck varit ett sätt att överleva och att tala. Under de senaste åren har detta utvecklats till aktivism, föreningen av konst och aktivism. Särskilt teater har blivit en scen för politisk sanning. En ledande gestalt inom denna område är Lindy Larsson, född 1974. En romsk resande skådespelare vars arbete förenar svenska och europeiska romska scenkonsttraditioner. Efter att ha hyllats för sin roll i Carmen på Malmö stadsteater 2010 fick Larssons internationell uppmärksamhet genom uppsättning Roma Armé 2017 och på Maxim Gorki teater i Berlin, regisserad av Jael Ronen. Pjäsen, skapad tillsammans med romska artister från hela Europa, bröt ner stereotyper med humör och trots. Larsson fortsatte denna utveckling med sin soloföreställning Chandala från 2022 till 2024 som tolkade om August Strindbergs rasistiska novell med samma namn. Genom en blandning av sång, fysisk teater och politisk kritik utsågs Chandala till en av Sveriges viktigaste teaterproduktion år 2023. För föreställningen tilldelades Larsson Teaterkritikernas pris 2022, Stockholms hederspris för scenkonst 2023 och Katarina Taikon-priset 2023. Hans arbete, ofta i samarbete med konstnären Delaine Labas, förenar queer och romska identiteter och skapar en inkludering och radikalt synlig scenkonsttradition. Genom honom blir teatern en historisk bokslut, en dialog mellan de förflustnas orättvisor och dagens motståndarkraft. När vi analyserar dessa romska interventioner från aktivism till media, från konst till akademi, framträder återkommande teman som tillsammans utför den moraliska arkitekturen för den romska motståndet. I centrum finns begreppet antiziganism, det som en gång sågs som en isolerad fördom känns nu som den strukturella roten till romsk exkludering. Termen har omformat nationella och europeiska debatter genom att flytta fokus från moralisk sympati till systematisk analys. Från Katarina Taikons medborgarrättsarbete till Soraya Post EU-advokatyri
har antiziganism blivit en ram för sanningsägande och ansvarstagande. Lika avgörande är diskursen om romsk stolthet och synlighet. I århundraden innebar överlämnad ofta osynlighet. Idag är synlighet en maktresurs. Festivaler, utställningar och kampanjer på nätet firar det romska språket och kulturen och förvandlar minoritetsstress till kollektiv självtillit. Att bli sedd är inte längre att bli måltavla. Det är att existera på egna villkor. En tredje diskurs är kulturell pluralism och intersektionalitet. Samtidiga romska rörelser avvisar varje en tydlig definition av identitet. De hädrar traditioner men omfamnar också feministiska, queera och interkulturella perspektiv. Denna mångfald utmanar bilden av romerna som homogen grupp och istället firar intern variation ett bevis på att det finns många sätt att vara rom. Minne och historisk rättvisa har blivit en annan hörnsten. Kraven på en sanningskommission, högtidlighållandet av romska förintelsen och minnet av sekler av förföljelse känner ett och samma syfte. Att säkerställa att historien varken glöms eller upprepas. Det kollektiva minnet blir både sår och vapen. En påminnelse om att kännandet måste förtjänas genom sanning. Kvinnligt ledarskap löper som en röd tråd genom alla dessa rörelser. Från Katarina och Rosa Taikon till dagens romska forskare, journalister och samhällsorganisatörer har kvinnor format kampen för rättvisa. Deras ledarskap är inte ett undantag utan en fortsättning, ett vidareförande av den feministiska arvstraditionen inom romsk aktivism. Slutligen finns diskussioner om queeromsk identitet. Lång tid tystnad framträder den nu som ett av de mest kreativa och transformativa uttryckningsutrymmena genom romsk kultur. Konstnärer som Lindy Larsson gestaltar modet av att leva i skärningspunkter, rom, svensk, queer och stolt. Deras arbete armonterar inte bara yttre stereotyper utan också inre tabun och vidgar därigenom vad romsk identitet kan rymma. Tillsammans bildar dessa sammanflätande diskussioner en mosaik av motstånd där varje del belyser den andra. Det visar att folk som vägrar reduceras till lidande, ett folk som skapar, minns och föreställer sig frihet. Reflektioner kring förändring. Sverige ser gärna på sig själv som en egalitär nation. Men den romska historien tvingar oss att fråga jämlikhet för vem? Den ihållande antiziganism från 1600-talets förordningar till dagens byråkrati visar att jämlikhet på pappret kan samexistera med ojämlikhet i praktiken. Ändå finns det hopp. Den romska kampen är också en berättelse om motståndarkraft. Om att vägra försvinna. Varje sjungen sång, varje skriven bok, varje spelad teaterföreställning är en handling av trots. Romskledda initiativ som Magasin Dicko, folkbildningsprojekt och kulturella kollektiv fortsätter att skapa förändringar underifrån. De kräver deltagande, ansvarsskyldigheter och representation. De påminner oss om att integration inte är en gåva som kan utdelas utan en rätt som ska erkännas. Konstnärer och aktivister visar att romer inte är utomstående som tittar in. De är medborgare som formar Sveriges moraliska, konstnärliga och politiska landskap. Avslutning, jämlikhet, minne och gemensam mänsklighet. Antiziganism är inte ett relik från det förflutna. Det är ett levande system som fortsatt formas romers erfarenhet i Sverige. Men historien är inte öde. Arvet av motstånd som bärs av generationer av romska aktivister visar att förvandling är möjlig. Minne spelar roll.
För utan romska röster är Sveriges berättelse ofullständig. Handlingskraft spelar roll. För romer har aldrig väntat på tillstånd att existera. De har skrivit, talat och sjungit sig in i nationens samvete. Kampen mot antiziganism är inte bara en romsk kamp. Det är en kamp för demokrati, jämlikhet och mänskliga värdigheter. Ingen ska dömas utifrån bakgrund eller tro, utan efter mänsklighet och handlingar. Vi föds alla på samma sätt. Ingen förtjänar mer, ingen förtjänar mindre. Det är vår gemensamma ansvar att bygga ett samhälle som vi lever upp till denna sanning. Ett samhälle som lyssnar, ler och arbetar med romer, inte enbart för romer. Tack för att ni lyssnade och för att ni vandrar denna väg tillsammans med mig. Tillsammans kan vi bygga broar av förståelse, solidaritet och rättvisa.